Johannes, du svarade här på ordförandens fråga att du visste vad det var vi skulle prata om här idag. Ja, jag har fått kallelsen, så det är det som står på den. Liksom. Ja, precis. Vet du vilken händelse eller vilken insats det är som vi diskuterar? Ja. Ja, vad bra. Då tänkte jag höra, för att jag har förstått vid det här tillfället att du åker ut till en adress som är Malmvägen här i Örebro. Ja, jag kan inte komma ihåg adressen i huvudet. Nej, okej. Okay. Det är någonstans på väster. Ja, det är mycket möjligt. Ja, okej. Okay. Jag tänkte höra med dig, vad är anledningen till att ni blir ditkallade överhuvudtaget? Vad är syftet med er resa dit? Det kommer jag inte ihåg. Okej, okay. Du vet inte varför ni är på platsen? Nej, jag kommer inte ihåg. Minns du någonting av att ni har varit på den här platsen? Ja, jo, men det minns jag. Okej. Minns du vad som hände där då? Ja, ska jag berätta alltihop? Ja, precis. Och då ska jag väl säga att vi har diskuterat det här och att uppgifter som, om det nu är, kan du, om det skulle vara så att du kan komma och beröra det, uppgifter som Selma sitter ju där, hennes mamma Erika möjligen kan ha lämnat till dig, alltså vad mamma Erika har sagt till dig om händelser eller vad Selma har sagt, det får inte nämnas. Okej. Okay. Ja. Men du kan berätta om händelsen runt omkring i övrigt. Ja. Mm. Men vi kommer dit. Selmas mamma är ganska ledsen och förtvivlad. Och vi försöker få kontakt med Selma. Efter ett tag så ringer Selma till Selmas mamma i samband med att vi är där. Och vi överhör det här samtalet då. Där Selma, bland annat så kommer jag ihåg att hon frågar Selmas mamma, vad har du sagt till polisen? Varpå Selmas mamma säger att jag berättar allt. Och då får hon svaret av Selma att det var inget bra. På själva samtalet så upplever jag att Selma är ganska chockad. Hon går runt och sjunger och beter sig liksom märkligt. Och jag går ju fram och tillbaka i det här samtalet. Jag har en kollega som sitter och lyssnar på samtliga händelser. Då. Så jag går lite fram och tillbaka samtidigt som jag försöker förmedla till kollegorna vart Selma kan vara. För vi får någon uppgift om någon bro här och där. Och till slut så hör jag att en av kollegorna träffar på Selma. Och kort efter det här så lämnar vi. Om jag inte minns helt fel så är det för att min kollega Elin som hade bilen var i stort sett den enda tjejen som var i tjänst. Så vi behövde vara där vid resten när Selma kom in. För avvisiteringen eller? Ja. Okej. Okay. Så att efter att Selma anträffas då lämnar ni den här lägenheten eller? Ja, kort efter i alla fall. Okej. Okay. Hade du någon egen kontakt med Selma vid det här tillfället? Nej. Aldrig, inte ens när ni kommer in till arresten sen? Nej. Nej, jag förstår. Men du säger att du upplever Selma som chockad att hon går och sjunger. Hur vet du det? Ja, telefonen är ju på högtalare. Okej. Okay. Så vi sitter och lyssnar på samtalet samtidigt. Så vi försöker få information om vart hon kan vara och vart hon okay. är någonstans. Ja. Då hör jag liksom att hon går och sjunger och det är i samband med just det här att hon, det var inte så bra att mamma berättade allt för polisen så. Okej. Du, hur upplever du Selmas mamma vid det här tillfället? Hon är förtvivlad och orolig. Och hur uttrycker sig det? Ja, men det är stundvis gråtande och det är lite, ja, men det är förtvivlan, det är orolighet liksom, genomsyra hela samtalet. Och okay. Jag ska säga så här att eller jag ska höra med dig så här, upplever du mamman vid det här tillfället som psykiskt stabil eller är det något avvikande med henne? Nej, inte mer än att hon är väldigt orolig. Ja, okej. Okay. Får ni uppfattningen av att hon är sanningsenlig i det hon säger till er? Ja. Ja. Okej. Ja, och då ska jag bara höra också innan ni kommer till den här lägenheten, hade ni fått till er någonting om ärendet, om vad det var som hade hänt innan eller så? Alltså
nu säger efterhand så vet jag ju mer om ärendet, men jag kan inte säga i vilket skede jag får reda på saker. Ja, okej. Okay. Jag förstår. Precis. Ja, tack. Då tror jag inte att jag har några ytterligare frågor till dig. Men det kanske har bokat bokvis då? Ett par frågor har jag också till dig. Och då undrar jag, har du träffat Selmas mamma Erika tidigare innan den här kvällen? Nej, det har jag inte. Känner du till att hon var sjukskriven vid tillfället? Nej. Känner du till om hon brukar vara orolig och må dåligt? Nej. Har du träffat Selma innan den här kvällen? Nej. Utan Selma brukar gå och sjunga när hon talar i telefon eller vid olika tillfällen? Nej. Okej. Tack, då inga fler frågor. Och advokat Sara? Nej, tack. Ingen fråga då, förhört slut? Och... Ja, tack. Hejsan Elin, hör du mig? Ja. Ja, vad bra. Du, vi ska prata om en händelse som inträffade den 23 november förra året. Vet du vilken händelse det gäller? Jag förstod det utifrån namnet Selma där. Ja, okej. Okay. Men jag har inte läst någonting själv om det. Nej, okej. Okay. Men jag tänker att du kanske har minnesbilder ifrån vad som inträffade vid det här tillfället. Och då ska jag i alla fall nämna för dig bara att uppgifter om vad Selmas mamma Erika kan ha berättat direkt till dig om vad Selma ska ha sagt. Sånt okay. Får vi inte prata om i det här förhöret. Okej. Okay. Ja. Sen egna iakttagelser eller egna saker du har hört och sådär, det får du berätta om. Bara så att du vet ramarna. Ja. Och då tänkte jag höra med dig, för jag har förstått att ni befann er i en lägenhet på Väster här i Örebro. Ja. Vad är anledningen till att ni är där? För att Selma bor där. Okej, okay. Och varför har ni blivit kallade till platsen? För att kolla upp om hon är där. Okej. Okay. Och vad är det som föranleder att ni ska kolla upp var hon befinner sig? För att vi har fått in ett samtal om händelsen. Mm. Och det är mamman som har ringt in. Okej. Okay. Och vad är det som händer då när ni är i den här lägenheten? Selma ringer mamman. Och hör du det samtalet själv eller? Ja, jag hör ju vad mamman säger. Men jag hör inte vad Selma säger. Okej. Okay. Och vad, för det är ju en egen iakttagelse vad du hör där. Vad är det mamman säger? Ja, mamman frågar ju var Selma är. Vad det är som har hänt. Och... Till svar så fick hon, vi tar det senare, säger då mamman. Mm. Jag rapporterar ju samtidigt över vår radio då till andra patruller som är ute och letar efter Selma då. Mm. Så vi försöker få fram information om vart hon är. Så många av frågorna som mamman ställer är vart Selma är. Och om hon är i närheten av någonting. Och det, vid förskolan säger hon och under en bro om jag inte minns fel. Så vi guidar i alla fall fram kollegorna till att hitta Selma. Okej, genom det här telefonsamtalet som mamma och Selma har. Okej, då förstår jag. Du, när du är på den här platsen och du har kontakt med mamman. Hur upplever du hennes sinnesstämning? Nej, men hon är uppgiven och såklart väldigt orolig och stressad. Hon vill ju ha information om någonting har hänt Selma, om hon är okej. Och den informationen ger vi Selma, eller ger vi mamman, att det är ingenting, att hon lever helt enkelt. Mm. Och sen så berättar ju mamman hela historien då. Kring vad hennes dotter har fått gå igenom. Mm, okej. Och du säger uppgiven, orolig och stressad. Hur yttrar det sig? Nej, men alltså hon har ju snabbt samtal. Alltså hon pratar och hon vill ju röra på sig. Och
Alltså man hör det i rösten, det är svårt att förklara. Tonläget är liksom skarpare. Mm. Och att hon själv uttrycker det också. Att hon alltså, är orolig och så, menar du? Ja, och att hon är inte jätteförvånad att detta har hänt. Amin, ja, hon säger det också. Ursäkta, Ofa, men nu återger ju vittnet vad hon har. Vi behöver inte gå in på närmare vad mamman säger till er, utan jag tänkte mer hur ni uppfattar henne vid det här tillfället. Alltså hennes sinnesstämning, ja, och så. Ja, men då säger du oro och sådär. Jag tänker kring mammans psykiska mående. Får ni uppfattningen av att hon så att säga mår bra i övrigt? Alltså jag tänker utan den här situationen, men verkar hon psykiskt stabil och så? Ja. Mm. Jag tycker absolut att man kan säga att hon går igenom någon typ av kris. Men vilken mamma hade inte gjort det i den situationen? Okay. Men hon är inte psykiskt instabil. Jag skulle inte använda de orden. Nej. Får ni uppfattningen då, utan att gå in på vad hon säger, men att de här sakerna som förmedlas till er, att det är sanningsenligt, eller får ni uppfattningen på något sätt att hon överdriver i sina uppgifter? Nej. En uppgiven, desperat mamma. Mm. Som också i sig själv blivit sviken av systemet. Mm, okej. Ja. Har du under den här kvällen någon som helst kontakt med Selma? Ja, mycket. Okej, i vilket skede träffar du henne eller pratar med henne eller så? Selma transporteras ju in till arresten på polisstationen i Örebro. Mm. Där är jag den kvinnliga polis som tar över för själva avvisiteringen då. Mm. Och den tar ett bra tag. Vi ska ju säkra bevis. Och då topsar vi fingrar och plockar av plagg för plagg och lägger det i separata påsar. Och då är det alltså bara jag och Selma då inne i ett rum. Okej. Säger Selma någonting till dig då angående vad som har hänt och så? Selma är enligt mig helt avstängd. Det jag ser framför mig är en traumatiserad liten späd kropp alltså. Mm. Det var inte roligt. Nej. Hur har du dragit slutsatsen att hon är traumatiserad? Nej, men hon är ju helt bortkopplad. Mm. Hon visar inga känslouttryck, utan hon sitter liksom halvt, jag vet inte vad man ska säga, ordet apatisk. Ni får ju inte ta det bokstavligt talat, men ni förstår innebörden. Mm. Och det är klart, jag har inte utbildning till att sätta en sån diagnos, utan ni får ju ta det också utifrån en polis mun liksom. Hon uttrycker inte känslor. Ibland så skrattar hon. Och det är inte ett genuint skratt. Utan det är ett bortkopplat, tomt, konstigt skratt. Mm. Okej. Okay. Säger hon någonting om vad som har hänt under kvällen? Nej. Mm. Okej. Okay. Ja, tack. Jag tror inte att jag hade några ytterligare frågor till dig då, tack. Då ska vi fråga om advokat Bortqvist har någon fråga. Ja, då har jag också några frågor till dig. Ska vi se om du ser. Där ser du mig. Ja, och då undrar jag om du har träffat mamma Erika innan den här kvällen den 23 november. Nej. Kände du till att hon var sjukskriven under den här perioden på grund av att hon mådde dåligt? Nej. Har du träffat Selma vid något tidigare tillfälle? Nej. Och sen från då
själva kvällen så har du beskrivit att du är med och topsar Selma. Och ja, när hennes kläder tas i beslag och så vidare. Är du med eller den personen som sätter påsar på hennes händer vid gripandet? Nej. Har du sett att hon har haft påsar? Ja. Och varför vidtar man den åtgärden? För att säkra bevis från hennes händer. Mm. Så det är för att vara noga helt enkelt och inte förlora något bevis eller man ska topsa fingrar. Stämmer det? Precis. Okay. Precis. Mm. Tack, inga fler frågor. Advokat Sara, någon fråga? Nej, tack. Då så är förhöret slut. Tack så mycket. Ja, Mustafa, vet du vad det är vi ska prata om här idag? Jag tror det. Ja. Det är en kväll i november förra året. Ja. Ja. Och Selma som sitter där, känner du henne? Ja. Ja. Hur känner ni varandra? Sen 3 år tillbaka. 3 år tillbaka. Är ni kompisar? Ja. Mm. Har ni haft någon annan relation än vänskaplig? Bara vänskaplig. Okej. Okay. Du, den här kvällen då, 23 november förra året, har du någon kontakt med Selma då? Det var jag minns. Det minns du inte? Nej. Nej, okej. Minns du om du har pratat med polisen om den här händelsen? Ja, det har jag. Minns du om du har pratat någonting då om att ni har haft någon kontakt? Ja, det var så länge sedan, jag minns inte. Det minns du inte? Nej. Nej, okej. Så du minns inte överhuvudtaget om du har haft någon kontakt med Selma under november månad, om vi säger så? Kan ha haft kontakt, men det är väl bara Snapchat. Okej, okay, på Snapchat? Ja, okej. Okej, har ni pratat i telefon vid något tillfälle? Ja, jag vet. Nej, okej. Vi har ju nämligen tagit del av lite samtalslistor här och man kan se att det telefonnumret som är virtuellt. Jag ska fråga så här, vad har du för telefonnummer? 070. Ja. 9430. Mm, precis. Och det telefonnumret då som du uppger nu har ju vi kunnat se här att Selma haft kontakt med under kvällen den 23 november. Mm. Det är 2 stycken samtal och sen har det skickats ett MMS från Selma till dig. Ringer det någon klocka? Lite grann. Lite grann. Kommer du ihåg vad som sades i de här samtalen? Det var så länge sedan. Mm. Jag tänker det är ett samtal som, och nu läser jag på sidan 65, ett samtal som ska ha pågått i 1 minut och 14 sekunder och ett annat samtal som har pågått i 46 sekunder. Det kan stämma. Mm. Ja. Minns du någonting av vad som sägs vid det här tillfället? Nej, jag var med mina vänner då på en fest. Okej. Okay. Så jag tänkte inte så mycket. Ja, okej. Okay. Jag viker ju lite då från vad du har uppgett till polis. För här som rättens tillåtelse då skulle jag läsa upp vad som står antecknat i ett förhör med Mustafa. Det är på sidan 235. Det är ett förhör som har hållit den 25 november förra året. På Hjalmar Bergmans väg har polisen kommit ut och hört dig. Mm. Då så står det antecknat så här ungefär i mitten av liksom texten på sidan 235. Selma ringde till Mustafa i lördags kväll. Klockan var 21.29 och så står det inom parentes. Mustafa kollar samtalslistan i sin telefon. Kan det stämma? Ja. Mm. Selma lät andfådd och orolig och rädd. Hon ville att Mustafa skulle komma och hämta henne med bil. Är det någon uppgift som du känner igen? Nej. Det känner du inte igen? Faktiskt inte. Nej. Mustafa frågade vad som hänt men Selma ville inte svara på det. Mm. Är det någonting du känner igen? Nej. Det var så länge sedan det. Mm. Då får du frågan om Mustafa kan återge i detalj vad som sades i det här telefonsamtalet. Och då står det antecknat att du ska ha sagt så här, att Selma säger, var är du? Och då svarar du, på väster hos Kalle. Var det den festen du var på eller? Ja, okej. Okay. Mm. Då säger Selma, har du bil? Och då ska du ha svarat, ja, var är du? Då säger Selma, är Varberga någonstans vid en bro? Då svarar Mustafa, vad gör du där? Selma svarar inte på det. Och då frågar Mustafa, vad har hänt? Hur mår du? Selma svarar inte på det utan lägger på luren. Ringer det några klockor? Bil minns jag i alla fall att hon frågade efter. Hon frågar efter om du har bil? Ja, det är inte minns. Vill hon ha skjuts eller varför vill hon veta om du har bil? Kommer inte jag ihåg faktiskt. Okej. Så står det kommer du ihåg sen om, var du kvar på den här festen efter det här samtalet eller? Ja, det var jag. Det var du.
Så här står det, det avviker också lite. Mustafa blev orolig, han gick till sin bil som stod parkerad utanför Kalle. Mm, jag gick dit men jag åkte inte iväg. Nej, okej. Och sen då, hade ni ytterligare någon telefonkontakt? Minns du vad som sägs vid det samtalet? Nej. Nej. Minns du hur lång tid det går mellan samtalen? Igår? Hur lång tid det går mellan samtalen? Alltså jag tänkte inte på det. Nej. Här står det att Selma ringer tillbaka efter ungefär 10 minuter. Och återigen då så står det att du kollar samtalslistan i din telefon. Och då får du frågan, vad blev sagt i det samtalet då? Och då står det antecknat att Mustafa säger, eller att du ska ha sagt, vad har hänt? Och då säger Selma, jag blev förföljd. Mustafa säger, va, hur mår du? Selma, ingen fara, jag behöver ingen skjuts. Mustafa, säg, vad är du? Selma svarar inte och så lägger hon på luren. Är det någonting som du känner igen? Kanske. Jag är inte säker, men det var länge sedan det. Ja, okej. Okay. Kommer du ihåg hur Selma lät i de här samtalen? Jag brukar alltid låta snabbpratig. Okej. Okay. Mm. Ja. Men var det någonting du reagerade på i det här samtalen? De här samtalen? Nej. Inte? Jag brukar alltid prata så om jag tänker på rätt sätt. Okej. Okay. Här står det, när du får frågan hur lät hon i det andra samtalet. Hon lät inte lugn, men lite lugnare än i det första samtalet. Hon hackade lite med orden. Mm. Ja. Jag vet faktiskt inte, men jag tänker mer på att när hon pratar med mig allmänt så pratar hon snabbt. Och... Okej, okay. Men så det här att hon inte var lugn men lite lugnare, är det så hon alltid brukar vara, menar du, eller? Tydligen. Okej. Okay. Du tyckte inte att det var i sådana fall något man kunde nämna för polisen, att hon var som vanligt, eller? Så folk får se hur de vill, men jag vet. Ja. Ska vi säga det att det står antecknat så här att det här förhöret efterhand återgivet och godkänt utav dig. Mm. Kan det stämma att polisen efterhand läste upp så att han hade uppfattat dig på rätt sätt? Tror jag säkert. Ja. När du pratade med polisen då, lämnade du riktiga uppgifter vid det tillfället? Du har inte ljugit eller hittat på någonting? Jag var nyvaken. De satt och förföljde mig hela morgonen. Okej. Okay. Kvart i ett på dagen är det här förhöret? Nej, jag vet. Jag sov. Okej. Okay. Mm. De kom hem till mig och bankade. Mm. Men finns det någon anledning att misstro uppgifterna då, som polisen har skrivit ner? Jag sa det på fel sätt. Inte hacka, men jag vill inte. Jag kör med det på ett annat sätt. Uh-huh. Jag var ändå nyvaken. Jag fattade inte vad som hände. Förstod du varför polisen var och pratade med dig vid det här tillfället? Då visste du inte? Nej, jag trodde att de skulle åka in. Aha, du trodde att de var där för din skull? Ja. Okej, men när du förstår att de är där för att prata om Selma då, vad tänkte du kring det? Jag vet faktiskt inte. Jag blev chockad när de sa Selma. Ja. Hade du några tankar kring det då på platsen? Vet du det? Nej, jag var ju nyvaken. Okej, så du tänkte ingenting? Nej. Okej. Du, vet du, eller jag ska säga så här, att du får ju den frågan också. Mm. Mustafa, har du någon idé varför polisen ställer frågor om Selma? Då har du en ganska lång utläggning om att Selma har berättat för Mustafa att hon har blivit drogad hemma hos någon och att någon legat med henne när hon varit drogad. Jag tänkte på en våldtäkt för länge sedan. Ja. Inte att hon gjorde något annat. Nej, okej. Okay. Så det var det här som du trodde var anledningen till att polisen... Sen hon berättade. Hon har berättat det för dig? Ja, för länge sedan. Okej. Okay. Ja. Och har ni pratat någonting om den situationen i närtid till det här förhöret? Alltså här. När du... Ja, det hade ni inte gjort. Nej. Nej. Hade Selma pratat någonting om hur hon upplevde situationen med... Hur myndigheterna hade tagit det och så. Nej. Visste du om att hon hade anmält en våldtäkt? Jag har för mig det. Ja, visste du hur det hade gått med den anmälan? Nej. Okej. Okay. Träffar inte henne så mycket längre. Då menar du, eller nu? Allmänt. Jaha, okej. Okay. Mm. Ja, sen ska jag väl också bara fråga dig, för man kan ju se att det har skickats ett MMS till din telefon. Mm. Och vi har liksom indikationer på att det är en sån här så kallad knappnål man har skickat till dig. Alltså en kartpositionering om vart man befinner sig. Mm. Är det någonting som du känner igen? Det fick jag se bild på för vad ni hade för här. Ja. Men det vet jag ingenting om, för det skickades aldrig till mig. Det hade inte skickats till dig? Okej, så den hade inte du sett? Jag visade ju också för polisen. I din telefon? Ja, jag visade ju det. Ja, ja, ja. Okay. Det minns jag faktiskt. Mm, att jag skulle stänga till. Att den hade inte kommit fram liksom? Ja, exakt. Ja, mig var det inte. Så vet jag inte. Jag förstår. Ja. Okej. Då har jag nog inga ytterligare frågor till dig, tack.
Advokat Bokvist. Inga frågor, tack. Advokat Sara. Inga frågor, tack. Förhöret slut. Mycket. Hej Nelly, hör du mig bra? Ja, det gör jag. Vad fint. Du, jag tänkte börja med att fråga dig, Selma, känner du henne? Ja. Hur känner ni varandra? Alltså, vi har känt varandra en lång tid. En lång tid? Ja, men sen har vi haft lite så här bråket på ner. Men alltså, vi känner ändå varandra. Okej, är ni vänner? Ja, fast vi har inte träffat någonting nu på ett bra tag. Okej. Ja. Du, minns du hur det var med er vänskap i november förra året? Nej. Alltså jag sa att vi inte var vänner då. Okej. Okay. Mm. Du, jag tänkte... Förlåt? Vad jag har för mig i alla fall. Okej. Okay. Jag har förstått det som att ni är bosatta på samma adress. Är det riktigt? Ja, fast jag bor ju inte hos min mamma just nu. Det är min mamma som bor där. Okay. Jag är inte borta på kanske 3-4 månader. Okej, okay, jag förstår. Ja. Din mamma, vad heter hon? Sandra Hildebjörk. Förlåt? Sandra Hildebjörk. Sandra Hildebjörk, ja, okej. Du, vi har lite uppgifter här om eller IP-adresser och router och så vidare som ska gå till Sandra Hildebjörk. Ja. Är det riktigt? Att det hallå, hör du mig? Ja, nu hörde jag. Ah, är det riktigt att det finns någon form av wifi hemma hos din mamma? Ja. Mm. Är det lösenordsskyddat? Yes. Vet du vilka det är som har det lösenordet? Alltså, jag vet ju att Selma har det, för jag, vad heter det? Hon bodde ju, eller hon var ju inte hos mig. Ja. Ah. Och sen, våra router ligger liksom, så att den håller till hennes rum. Jaha, så att du menar att man skulle kunna komma åt ert wifi från... Ja, jag har ju den nere hos henne också. Sen brukar vi spela så här PUBG och sånt på kvällar. Okay. Så att det här wifi i vår lägenhet är mycket starkare. Okej, okay, så man kommer åt det hemifrån Selmas lägenhet liksom? Ja, man kommer åt det liksom hela vägen ut också. Okej, okay, jag förstår. Du, vet du vad Selma heter? Eller om Selma har något Instagram-konto? Alltså jag är ju själv typ inte aktiv på Instagram och jag har ju inte henne där. Nej, okej. Okay. Men jag vet att hon har Instagram i alla fall. Du vet att hon har det? Ja. Mm, okej. Okay. Följer ni varandra på Instagram? Nej, för jag blockade henne i somras när vi bråkade. Aha, okej. Okay. Ja. Men innan dess så har ni följt varandra, eller? Ja. Du, om jag nämner ett Instagram-konto som heter... Är det något konto som du känner igen? Ja, men det är det. Det är hennes konto? Ja. Okej. Okay. Har du haft, vet du om Selma har några andra konton? Nej, det är den där vi tog om. Och sen hade vi ett till min hund som vi gjorde. Du och Selma? Ja. Okej. Okay. Vad heter det kontot då? Okej, okay, jag förstår. Du, i det här målet så har det varit aktuell med några andra Instagram-konton. Bland annat ett som heter... Är det något Instagram-konto som du känner igen? Nej. Nej. Och sen finns det också ett Instagram-konto som heter... Nej, inte som jag känner igen. Nej. Kan nämligen se att alla de här tre, alltså det här... har kopplat upp mot din mammas wifi. Har du någon uppfattning om hur det har kunnat ske? Nej. Det vet du inte. Jag har ju bara liksom mitt konto och sen hundet. Okej. Okay. Fast jag använder inte längre. Så att... Jag förstår. Du, Ibrahim och Light Hamid, är det några personer som du vet vilka de är? Ja, så jag vet ju att hon har blivit utsatt för våldtäkt av dem. Okej. Okay. Att Selma har blivit det? Ja. Okej. Okay. Vet du när i tiden det ska ha varit? Nej, men jag sa att det var 2 år sedan kanske. Okej. Okay. Om jag minns rätt. Ja. Vet du någonting, har du träffat de här killarna någon gång? Nej, aldrig. Nej. Alltså, jag har ju alltid varit med som en så här stora syster för Selma. Okej. Okay. Så att hon ringde ju mig. Eller om det var Matilda som ringde mig den kvällen. Mm. Och sen fick jag att de var hemma hos 2 okrammande killar som inte de känner.
Och då blev jag lite så här, ja, men lite överbeskyddande. Okej. Och sen någon av dem ringde mig, men båda de var inne på toaletten då i alla fall. Och så sa de liksom att om vi ringer dig eller om vi hör av oss så kan du leka något och hämta ut så att vi kan komma härifrån. Mm. Och då kände jag liksom att okej, det här är inte lite Selma. Det är liksom något som är fel. Mm-hmm. Okej. Okay. Och då märkte jag att hon kanske inte litar på de här killarna eller det är någonting i alla fall. Mm. Men och så då förstår jag som att du har inte träffat dem själv i alla fall. Nej. Vet du vad de har för Instagram-konton? Alltså jag har ju kollat upp dem. Okej. Okay. Har du gjort det på egen hand eller? Ja, för jag har en vän som har träffat han lite. Okej. Okay. Förra året tror jag det var. Mm. Och när du har kollat upp dem då, har du kollat på deras Instagram då eller? Ja, för hon visade mig. Gjorde hon. Okej. Okay. Deras konto. Har Selma visat dig någonting om deras Instagram-konton? Inte vad jag tror. Hon kan ha visat när hon kom hem ifrån dem. Ja. Eller om det var innan. Att jag bara henne liksom visa vilka killar det är. Om man vet vilka det är. Okej. Okay, innan hon skulle träffa dem med Matilda. Följde hon dem på Instagram då eller? Det har jag ingen minne av. Nej, okej. Okay. Så det är i sådana fall då som hon ska visa deras Instagram för dig? Ja, precis. Okay. Så jag tror jag kanske frågar henne liksom om vilka killar det är. Mm. Om det är några man vet vilka det är. Okej. Okay. I närtid, eller jag tänker hösten 2018, har du sett på de här killarnas Instagram eller har Selma och du tittat på det tillsammans? Ingenting. Ingenting sånt? Nej. Nej, okej. Okay. Du, vet du, efter den här händelsen då när du säger att Selma har blivit utsatt av de här killarna, vet du hur hon har mått efter det? Alltså hon har ju mått skitdåligt. Okej. Okay. Mm. Jag vet att hon kände liksom att... Ja, hon kände sig jätteäcklig och smutsig. Och hon liksom tryckte ner sig själv typ. Att hon kände verkligen att hon kände sig äcklig. Mm. Och det förstår man ju. Okej. Okay. Och när i tiden är det ni har pratat om att hon kände på det här sättet? Ja, det var ju efteråt. Alltså precis efter händelsen eller? Ja, alltså hon bodde ju inte under mig då. Nej, okej. Okay. Gjorde hon inte, men vi pratade ju liksom. Jag tänker hon mådde inte bra. Okej, okay. Hösten 2019 har ni pratat någonting då om den här händelsen? Där Selma ska varit utsatt? Nej. Nej, okej. Okay. Och har ni pratat någonting då hösten 2019 om de här killarna på något sätt? Nej. Nej, okej. Okay. Ja, tack. Då tror inte jag att jag hade några ytterligare frågor till dig, tack. Har du skött Bokvist någon fråga? Ja, då hade jag också någon fråga till dig. Ska vi bara se så att du hör mig ordentligt? Ja, det gör jag. Ja, bra. Jo, du, som jag, om jag uppfattade dig rätt så var det någon vän till dig som hade träffat Leit. Ja, precis. Vet du om de hade, träffats via Instagram? Alltså, jag tror att det var Tinder, tror jag kanske. Okej. Är det en dating-app? Ja. Okej. Okay. Så man har träffats på nätet och sen träffats i verkligheten? Ja, jag tror det var så i alla fall. Jag är osäker. Och sen, som jag uppfattade det rätt, så hade du och Selma tillsammans ett Instagramkonto som hette... Precis. Ja. Och kunde du då gå in på det kontot från din telefon? Ja, så jag var inloggad på min och hon var inloggad på sin. Ja, så man kan vara inloggad från olika telefoner på samma konto? Och växla. Ja, precis. Okay. Ja. Ja. Tack, då inga fler frågor. Advokat Sara, någon fråga? Nej, tack. Då så är förhöret slut.